Hej, det här är Lena. Mellan den 8 och 11 november så kommer jag komma till Stockholm med min show Jag är ingen älskling igen. Och det är ett avslut på en nästan 2 år lång resa. Och det kommer bli lite känslosamt, lite vemodigt att säga adjö till min bästa kompis. Som den här showen har varit för mig. Men det känns också skönt att gå vidare och göra nya spännande och kul saker. Men jag hoppas att vi ses i Stockholm. Och att ni vill komma dit och göra mitt avslut till en fantastisk händelse. Hej då!